Det här är Wizard, trådlösa sensormoduler för Internet of Things. Häng med, ska jag berätta mer. Wizard är ett koncept för Internet of Things där det finns möjlighet att ansluta standardsensorer till de här trådlösa sensornoderna. Och Internet of Things ser ju lite annorlunda ut än M2M-kommunikation. Med de här Wizard-sensornoderna så kan man då ansluta standardsensorer. De jag har på bordet, de kan kommunicera med upp till 3 stycken analoga givare, det vill säga 4-20 mA strömslinga eller 0-10 volt till exempel. Och de noderna, de kan då skicka uppdateringar antingen vid fasta tidsintervaller eller när de har nått en viss kritisk nivå till exempel. Sensormeddelandena skickas då till en gateway. Och i det här fallet så är det en cellulär gateway, alltså en 3G eller 4G gateway. Just den här är en 3G gateway. Och det här trådlösa nätet som byggs mellan gatewayen och de här sensornoderna, det är ett så kallat mesh-nätverk. Och det har en säkerhet på 99,999, det vill säga 5 stycken nior i överföringen. Så det är en väldigt säker överföring. Och genom att det är ett mesh-nätverk så kan man då ta bort noder, men meddelandet kommer fortfarande att nå fram. Och man kan också lägga till noder i det här nätet utan att behöva ändra några konfigurationer på radioparametrarna. De här noderna då, de skickar informationen till gateway. Och gatewayen, den skickar vidare informationen till en så kallad MQTT-broker. Den här brokern, den tar emot information ifrån sensorer. Det kan ju då vara andra system och samlar ihop det i en databas. Och från den här databasen så kan sedan processer prenumerera på informationen. I det här fallet så har vi då analoga givare och vi mäter till exempel strömförbrukning. Och då kan olika processer vara intresserade av att prenumerera på den här informationen. Det kan ju vara allt ifrån ventilationen till exempel. Är det släckt i en lokal så kan man kanske sänka ner ventilationsgraden något, för då är det ju ingen sannolikt i lokalen. Och det här kan ju även användas för energibesparande ändamål, så att om till exempel alla lokaler i en kontorsfastighet har nedsläckt belysning, ja, då är det sannolikt så att alla har gått hem för dagen och då kan man påverka processer utifrån det. Och med Internet of Things så är det så att data, det publiceras på en server till exempel utan att man tar hänsyn till vad informationen ska användas till, och sen kan intresserade processer prenumerera på den information som just de tycker är viktig. Om vi tittar lite närmare på Wizard-modulerna så finns det 2 stycken modeller. Dels den här IP67-klassade modellen som är inrymd i en plastkapsling. Den har ett magnetfäste vilket gör att man snabbt då kan fästa den mot till exempel en maskin eller annan magnetisk yta. Man kan då även skruva fast den med de här hålen. Just den här modellen har en M12-anslutning i botten, vilket då gör att man kan koppla in sina sensorer med hjälp av en M12-kontakt. Och det finns även andra modeller där man ansluter de olika sensorerna på insidan. Och inuti själva sensormodulen så ser vi då här plats för 2 stycken AA-batterier. Och det här är inte vanliga AA-batterier, utan det här är då 3,6 volts AA-batterier. Ett specialbatteri, men som går att köpa över disk. Och sen har vi då antennen här med vilken man kommunicerar trådlöst. Den här kommunicerar på 2,4 GHz, så att jag skulle säga att ha som riktlinje att räckvidden är ungefär som andra 2,4 GHz-enheter. Men det finns ju då möjlighet, om man så önskar, att ansluta en annan antenn. Konfigurationen av Wizard, den sköts ifrån en smartphone eller läsplatta med Bluetooth. Och man trycker enkelt till på konfigurationsknappen och får då upp alla konfigurationsinställningar direkt i en smartphone. Man kan också skicka information ut till enheten och konfigurera på det sättet. Och om du tittar mer på vår hemsida så hittar du mer information om hur du kan sätta upp de här enheterna till att övervaka energi till exempel. Och publicera den här informationen som pushnotiser eller på Twitter. Vi har också ett utvecklingskit bestående av de här enheterna jag har framför mig. Som du gärna får låna och testa på Internet of Things på egen hand. Tack för att du lyssnade.